Och dela skärm med min presentation så då försvinner jag lite ur bild. Men det är jag som är Mikael. Jag jobbar på Svenshögskolan i Burlövs kommun och jag har varit processledare. Jag har lett en sådan här Tack. utvecklingsgrupp. De har haft lite olika namn, men jag har varit iväg på de här mötena och träffat forskarna och sedan så har jag lett en grupp lärare här på hemmaplan i detta arbete. Och det är de erfarenheter som jag har gjort och som vi har gjort tillsammans som jag tänkte prata om nu. Har ni några frågor så ställ dem i chatten. Kan ni avbryta och vill ställa någonting där så ska vi försöka lösa det. Jag är inte så van vid att prata inför en datorskärm. Hade det varit inför era föreläsningssal och sånt där så hade det varit lättare. Men tillsammans så hoppas jag att vi ska lösa detta. Så. Andreas som varit vår ledare eller guide genom detta berättade lite och i början när vi träffades första gången så visste vi inte riktigt vad det här gick ut på utan jag hade bara fått besked att jag skulle åka iväg och vara med på det här. Och jag kan inte låta bli att visa den här första bilden till vänster som Andreas också visade för det uppstod lite skratt och sånt där när vi fick den här, men det som är det viktiga här som han nämnde också är att vi fick ingen metod utan vi fick ett verktyg, ett arbetssätt med hjälp av de här casen. Så det var inte att man skulle göra något speciellt utan man skulle utveckla. Det är det här talesättet, ge en människa ett bröd så blir han mätt för dagen, lär honom, nej, ge en människa en fisk så blir han mätt, lär honom fiska så kan han lösa det alltid. Så det var det här att vi ska inte lära oss en metod utan vi ska bli lärare som själva hittar på olika metoder och sätt att lösa det. Och då skulle vi jobba med case och det var nytt för oss. Men det var inte så svårt och det var när man väl förstod det här så var det väldigt, väldigt bra. Ett case var att jag gjorde elevobservationer. Jag observerade min egen undervisning och sedan reflekterade över det. Det var det enkla och det svåra. För det var det svåra också. För vi är väldigt olika, som jag kommer att berätta om när jag kommer att berätta om hur vi jobbade på skolan. Att för vissa var detta väldigt lätt, för andra var det otroligt svårt. Så det är jätteskönt att vi hade 3 år på oss. Det tog tid att komma in i det här arbetssättet. Jag, som jag första bilden här, så började vi i oktober 21. Och samtidigt så höll vi ju på med utvecklingsarbete på hemmaplan. Just vi på Svenshögskolan höll på och läsa en bok som heter Lektionsdesign som säkert flera har hört och jobbat med. Jag gillade den sista delen i Lektionsdesign för då började de prata om att man skulle reflektera över sin undervisning. Första delarna var väldigt många metoder som man skulle prova. Och jag har alltid haft svårt med att få en färdig metod, för jag har tyckt att det är väldigt svårt att göra en metod i klassrummet, för jag har alltid upplevt att ja, men den funkar inte riktigt för mig, utan jag måste alltid anpassa eller göra om. Ja, och samtidigt som vi jobbade med det på hemmaplan så var jag iväg med 2 andra förstelärare på skolan på det här IFUS-projektet som började då. Och då fick vi titta och träffa forskarna och diskutera. Och det första vi fick börja med att träna där var ja men, kartlägga behov. Hur ser jag vad ett behov är? Vad är det eleverna behöver? Vad är det för bedömningsunderlag jag använder? Och som jag sa innan, för vissa var detta självklart. Jag använder formell bedömning, jag använder informell bedömning, jag använder observationer, olika. Vissa var det jättesjälvklart, för andra så var det nytt. Det var också nytt det här med att dokumentera och skriva i loggbok. Men det var jätteskönt att vi åtminstone fick några månader först innan vi skulle implementera det här på skolan. Och sedan så, jag sa det, så kom jag från Burlövs kommun. Och vi har också förmånen att alla de här processledarna och förstelärarna, de träffades på hemmaplan också och bytte erfarenheter och diskuterade. Hur uppfattade ni det? Hur ska ni lägga upp det? Så det var en uppstart för oss innan vi skulle få med kollegorna.
Och det har fortsatt så att vi har gjort två lite parallella spår. Ett där vi har åkt iväg, vi processledare, där vi har legat lite framför våra kollegor. Inte jättemycket, men lite hela tiden. Och det har varit både nyttigt och bra, och det, men det har också varit lite svårt att tänka efter. Var befinner jag mig? Är jag nu på iväg och ska diskutera mitt case, eller är jag på hemmaplan och ska vägleda kollegorna? Så det var detta. Och nu så det som jag gjorde, erfarenheterna när jag var iväg de här första månaderna, det var ju samma erfarenheter som mina kollegor gjorde på hemmaplan när de helt plötsligt skulle skriva loggbok och välja case. Och, men vad är det för saker som jag ska skriva i loggboken? Vad är det för reflektioner jag ska göra och sådant här? Och det tog tid. Det var nytt. Det var annorlunda jämfört med att ja, men vi läser en bok, vi testar en metod, vi går vidare. Precis som det var för oss som var iväg, precis likadant var det för kollegorna på hemmaplan. Att för vissa var detta väldigt naturligt och väldigt lätt. Det var inga som helst problem att logga, skriva loggbok, reflektera. Men det som hjälpte oss var att vi gjorde detta tillsammans. Som jag sa så var vi tre förstelärare som delade på det här uppdraget på skolan. Så vi hade en förstelärare och så fyra, fem kollegor i en grupp som träffades och diskuterade. Och vad jag märkte där var att detta var nytt och det var jätteviktigt att bygga upp tryggheten i den här gruppen. Att de skulle känna sig trygga. För det var svårt när man skulle blotta sig själv och titta på sin undervisning och berätta om den. Ja, men det här har jag gjort. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Ja, okej, då får man lite input och lite tips. Och vissa tyckte att det var jättelätt. Så det var väldigt olika, men det var också väldigt viktigt att vara lyhörd mot gruppen när man ledde den här. Och att de skulle känna en trygghet i den här, att det är ingenting som kommer till att... det är så att vi ska vara här för att hjälpa varandra, vi ska stötta varandra, vi ska vara ett stöd för varandra. Och det tog lite tid. Och samtidigt så, när jag skulle vägleda dem, så jobbade jag med mina egna case och fick möjligheten också att på när de här träffarna presentera ett case där. Och då såg man hur svårt det var. För jag hade en elev och skulle få den här eleven att höja sig i historia. Och jag, speciellt med resonemangsförmågan, och det var svårt att få eleven att höja sig. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Och helt plötsligt så lossnade. Och när jag sedan skulle sammanställa och säga, ja, det var det här som jag gjorde. Så var det jättesvårt att hitta, för jag hade gjort jättemånga lärarhandlingar. Det var olika saker, så det var väldigt svårt att pinpointa och säga att det var just det här. Och det fick man ju ta med sig tillbaka när man diskuterar i gruppen. Vad är det som man gör? Hur ser man effekterna på det man gör? För man gör så många lärarhandlingar i undervisningen varje dag. Jag tror Andreas sa som exempel att ja, nu gör jag säkert 200. Men det är jättemånga. Väljer jag att eleverna ska räcka upp handen eller väljer jag att jag ska fråga vem som ska säga något? Vem är det som jag går först till för att stötta? Vilken typ av återkoppling? Vilket material? Så det är jättemånga saker. Och vi jobbar ju också med människor. Så det är också att tänka på. Vad har eleven för, som vi skulle, sa, skulle kartlägga behoven? Men hur mår eleven? Hur fungerar gruppen? För det var också svårt det här att ta det från en elev och sedan så applicera det på hela gruppen. Det behövde också tid att diskutera och fundera på. Ja, men nu löste jag det för en elev genom att göra så här. Jag sa att den eleven skulle sitta med den kompisen i den här positionen i klassrummet. Då löste det sig. Då fick den en bra samtalspartner och kunde lösa. Men hur ska jag få det till att fungera för alla i klassen? Att alla ska ha den perfekta samtalspartnern, sitta bredvid och prata. Så det var jättesvårt att se att hur går jag från en till alla? Så det behövde man också träna på. Och sedan så nämnde de i introduktionen här att samtidigt så pågick det ju många saker. Så
Vi hade ett par olika saker parallellt som vi jobbade med. Så det var ju inte bara det här med casen som vi jobbade med. Men om jag ska gå tillbaka, för jag missade det här. Det var också det här, för jag hade gått en handledarutbildning innan och då var det, fick jag lära mig, och det tog Andreas upp, att vi är olika i gruppkonstellationer. Vissa är med på tåget direkt, vissa springer före, vissa bromsar. Så det var jätteskönt att veta att man har olika människor i gruppen så att man kunde diskutera detta. Vilken roll har jag? För synligen gjorde man det så blev det mycket färre som bromsade och motsatte sig. Men jag hade dem också. Kollegor som kände sig otrygga med att dokumentera. Kollegor som, ja men jag har svårt att berätta och sätta ord på det. Så man måste träna på detta samtidigt som man har kollegor som, nej men detta var jättelätt. Jag bara springer, jag är färdig. Varför är inte ni färdiga? Så att man fick ihop gruppen för det här kollegiala lärandet, att man skulle kunna hjälpas åt. Ja. Och sedan så gick vi vidare och så fortsatte vi med detta. Och som jag precis sa så var det motgångar. Det var till exempel att vi var små grupper, 4-5. Var en kollega borta eller två, ja men då var vi tre, då blev det inte så jättebra diskussioner. Det var det här som jag sa att ja, men alla är inte med på tåget, alla visste inte hur de skulle göra, alla kanske inte ville. Så det var svårt att få igång det. Men sen så framgångarna märkte vi när vi fick igång diskussionerna och alla deltog i reflekterandet och alla hjälpte till att vara kritiska vänner. Och sedan så var det jätteroligt att vara iväg på de här träffarna och träffa kollegorna från de andra kommunerna och få inputen från, lyssna på andra kollegor, men också från forskarna. Hur skulle vi tänka? Vad är svårigheter? Vi fick hjälp med att fundera, men hur ska vi lägga upp och strukturera diskussioner, loggboksskrivande? Vi fick träna på det när vi var iväg. Vi i Burlövs kommun fick träna på det när vi träffades första lärarna i en grupp innan vi träffades i skolorna. Så vi fick träna och ligga lite före och tänka på de här svårigheterna som kunde uppstå. Och sedan så när det uppstod, ja men då hade jag också kollegor på samma nivå som mig. Förstelärare och arbetslagsledare som var inne i den här processen som man kunde bolla och diskutera med. Ja men hur gör vi? Vi har tagit så här, de skriver inte. Åh, det är någon som är färdig och säger att de behöver inte det. Hur gör vi? Nej, så det var jätteskönt att kunna diskutera med kollegor så att man fick dela erfarenheter hur det var att leda kollegor. Det var jättebra att ha kollegor som kunde prata om mitt case och vi kunde diskutera och lära av varandra. Men det krävdes, det verkligen krävdes att man jobbade med detta. Att man jobbade med, att man ska få upp en trygg grupp. Vi ska jobba, vi ska visa, vi ska skriva så här, vi ska diskutera. Vi funderade på hur ställer vi öppna frågor, hur ställer vi kritiska frågor så att vi stöttar våra kollegor i det här arbetet för att man inte lämnas ensam. Och sedan så helt plötsligt i det här arbetet så fick vi en ny rektor. Och i början så var det en motgång och sedan så blev det en framgångsfaktor. För en ny rektor vill sätta sin prägel på skolan och helt plötsligt så skulle vi inte bara jobba med casen och sånt här utan då var det upplevde jag det, det var inte jätte. Det var tre, fyra olika saker som skulle in under den här tiden när vi skulle ha utvecklingsmöten och helt plötsligt så fick vi ta ett omtag. Hur ska vi nu strukturera det? Hur känner kollegorna när det blev många saker att fokusera på? Olika nya konstellationer för att de här grupperna som vi hade fungerade inte för det nya som vi skulle diskutera. Så då fick man ta ett steg tillbaka och pausa och lugna ner sig lite och inte springa så snabbt, utan det gällde att ha med de flesta. De flesta skulle vara med, de flesta skulle känna sig trygga i det här arbetet. Ja, och som jag sa så var det är skillnad på att få en metod, att så här ska du göra för att eleverna ska lyckas, för vi har jobbat med läslyft och mattelyft och sånt här innan, utan det viktiga var att vi skulle reflektera och fundera och
titta efter, vad är det för grupp jag har framför mig, vad är det för material, vad är det för behov just mina elever har. Vi märkte också att en sak som jag sa, att det var inte bara problem med den, utan vi la till det här med auskultationer och gå ut och besöka varandra. För det var jätteskönt att gå ut och få titta på någon annans undervisning istället för bara höra om den. Så då gick vi ut och så tittade vi, ja men hur gör du? Och så har vi tittat lite extra på casen och sådant här. Vad var det för behov som du identifierade? Vad är det för lärarhandlingar som du gör? Stämmer det med det du berättade? Är det så att man gör andra saker som man inte har sagt för det är så naturligt, för det, man tänker inte på det? Och sedan så var det här att ja, men vi fick diskutera, vi fick kämpa med det i skolutvecklingsgruppen, förstelärarna, speciallärarna, rektorn. Hur ska vi hantera det här med målträngsel nu när det blev så mycket? Vad har vi för förväntningar? Vad har vi för styrning? Och så gällde det att komma tillbaka. Och det var det som var så skönt att rektor och skolledare var också iväg på de här träffarna med IFOS i Göteborg och Stockholm och Malmö och sånt här. Där vi fick diskutera det här och framförallt det här med uthålligheten. Ja, men detta är, hur ska vi jobba vidare med det här projektet till slut? Hur ska vi orka hålla ut i 3 år? Hur ska vi kämpa vidare? Så det gick lite snabbt, men vi kan ta och stoppa här.